till Filip på väg ner. Då har vi släppt nummer 24 som är Fredrik Utterström. Så resultatet då bland damer 14-15 i DM ser ut som följer Emma Holm, är vinnare. Där har vi Filip Mafi i mål. Filip Mafis tid i mål är 1.42.53. Det var totaltiden. 51.48 i åk 2. Vi har släppt nummer 23, Erik Ström. Och alla de här tre killarna tävlar ju på Sundsvalls slalomklubb. Filip Mafi hade tiden 51.48 i mål. Då ska vi se vad Fredrik kan göra åt den tiden. Då har vi Fredrik i mål på tiden 47.83. Och då startar vi 21 som är Marcus Hellberg Media från Sundsvall. Gustav Kastenborg från Norby är vi på väg att ta in här mot mål. Då har vi en brytning till och med första Thank you.